Tjo allihopa, varmt välkommen till en snabb video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med dig ute i världen, för det är det måste helt enkelt. Jag ska bara sätta den här tvn lite. Ja, när jag spelar en video så är faktiskt klockan 02:18 på natten. Det blir faktiskt snart att sova. Snabb uppdatering om dagen. Jag har faktiskt städat lite mitt rum. Sen har jag faktiskt pratat lite med vänner, kört lite Instagram live, kört ungefär ett par timmar och bytt idag. Kört middag, smörgåstårta då, gött. Sen så nu här under kvällen, ett par timmar också, har jag suttit och spelat ett biljardspel, eller bowl eller något sånt heter. Det är ett biljardspel man kan lära mig. Man kan spela med för sig själv eller med andra. Eller så kan man spela med vänner. Jag och några andra spelar mot varandra. Så att, det gick ändå huset bra för mig. Vi körde rätt många omgångar. Jag tror jag vant 15-20 omgångar. Faktiskt. Så förlorade jag ett par många omgångar också. Det var inte så jättemycket. Jag tror att jag förlorade typ 5 matcher tror jag var. Det var något sånt att få. Tror jag. Huset nu helt enkelt. Hur var ni efter idag? Får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet. Men jag hoppas att ni gillar min snabba video och uppdatering om dagen. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst. På återseende. Hejdå.